Dr. Science aldrig. Vad gör du? Men du, jag har ändå mig att Oj. jag kan ge dig doktorsar. Utan helvete. Vad gör du? Är du ensam? Vad gör du? Nej. Inte. Nej, det har jag inte. Inte. Men jag menar doktorsar. Då kan du ha gjort dem. Men du har inte det egentligen. Nej, inte krukan. Men doktorsarna, du har doppat. Kom inte. Du har doppat. Men... Jag är lite trött. Lite trött. Inte krukan. Inte krukan. Flickor. Hej flickor.